Hej alla och välkomna till min senaste video. Och idag ska vi prata om en grundläggande princip inom elektronik, det vill säga Ohms lag. Och Ohms lag är en av de mest grundläggande och viktigaste formlerna inom elektronik. Och det är någonting som alla som arbetar med elektronik behöver förstå. Så om du vill lära dig mer om Ohms lag och hur den fungerar, så ska jag i den här videon försöka förklara så enkelt som möjligt till er hur Ohms lag fungerar och vad vi kan använda den till. Så är ni intresserade? Häng på så kör vi! Ja, innan vi börjar så tänkte jag presentera en kille för er. Han levde mellan 1787 och 1854 och var en tysk fysiker och matematiker som är mest känd för att ha upptäckt Ohms lag. Han upptäckte att strömstyrkan som flyter genom en ledare är proportionell mot spänningen över ledaren. Och att resistansen i ledaren är konstant om temperaturen är konstant. Ohms lag är en grundläggande princip inom elektronik och teknik och används fortfarande idag för att beräkna elektriska kretsar. Och det tycker jag är häftigt. Alltså det är många herrans år sedan den här killen kom på Ohms lag. Det är fortfarande en grundläggande princip. Ja, men vi går vidare. Så vad är Ohms lag egentligen då? Jo, i grund och botten är Ohms lag en matematisk formel som beskriver sambandet mellan ström, spänning och resistans i en elektrisk krets. Och en elektrisk krets, det kan ni se här bak. Det är en elektrisk krets då. Och formeln säger att spänningen i en krets är lika med produkten av strömstyrkan och resistansen. Och, det kan låta svårt. Men det är faktiskt ganska enkelt att förstå. Så låt mig visa. Ohms lag, formeln, lyder ju då U är lika med I gånger R. Ja, och det betyder att spänningen U, som är mätt i volt då, är lika med strömstyrkan, som är mätt i ampere, multiplicerat med resistansen R, som är mätt i ohm. Och låt oss nu titta lite närmare på de här tre begreppen. Spänning är skillnaden i elektrisk potential mellan två punkter i en krets. Och det kan ses som en, tryckkraft som driver strömmen genom kretsen. Och strömstyrkan är mängden elektrisk laddning som flyter genom en krets per sekund. Och resistans är motståndet i kretsen mot strömmen som flyter genom den. Och låt oss ta ett exempel då för att visa hur Ohms lag fungerar i praktiken. Tänk dig en krets, så som den här kretsen då, med en spänning på 12 volt. Har vi 12 volt där. Och en resistans på 4 ohm. För att beräkna strömstyrkan då, kan vi använda Ohms lag. Och dela spänningen med resistansen, så får vi I är lika med U delat i R. Det vill säga 12 volt delat med 4 ohm är lika med 3 ampere. Och det betyder ju då att det flyter en ström på 3 ampere genom kretsen. Hänger ni med? Jag hoppas. I den här videon så visar jag hur en digital multimeter fungerar. Och med en digital multimeter så kan vi mäta volt spänning, vi kan mäta ampere, vi kan också mäta ohm. Det är olika mätområden här som vi vrider till för att mäta med våra mätpennor, och då får vi ett värde här uppe. Och när vi pratar om ohm nu så finns det mätområde här nere då, som vi ska mäta ohm.
Och då kan vi mäta motståndet. Och så får vi ett värde. Om vi mäter med mätpennorna på den här ledaren till exempel, så får vi ett mätvärde som visar ohm, motståndet i den här ledaren. Och precis som Ohms lag säger, så har vi 2 begrepp, så kan vi räkna ut teoretiskt vad det tredje begreppet blir. Och vi kan också mäta motståndet i en vanlig H3-lampa. Vi sätter mätpennorna på det och så ser vi resistansen i ohm med digital. Så vill ni veta mer om hur just den här fungerar, digitala multimetern, så gå in på den här videon. Och ni kan söka på kanalen också. Den videon heter Digital multimeter, hur vi använder. Ett jättebra verktyg. Och är vi intresserade så kan vi hålla på och mäta och greja för att få en förståelse. Och Ohms lag, det är ju precis som jag har berättat en grundläggande princip, en grundläggande formel som visar sambanden mellan spänning, ström och motstånd i en krets. Och har vi 2 begrepp så kan vi räkna ut teoretiskt det tredje begreppet. Ja, mina vänner, det var en kort introduktion till Ohms lag och hur den fungerar. Och att förstå Ohms lag är viktigt för att kunna bygga och reparera elektroniska kretsar. Och jag hoppas att jag i den här videon har kunnat förmedla. Ni får jättegärna gå tillbaka och kolla lite, och framförallt har ni frågor eller kommentarer så skriv det i nedan kommentarsfält, så kommer jag att svara så fort jag bara kan. Ja, mina vänner, det var allt för den här gången. Vad brukar vi säga på den här kanalen? Jo, ta hand om varandra och kör snyggt. Tills nästa gång. Hej då! When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Before I sleep, hear the crickets, see the moon, side by side and